nu ska det handla om en ung kvinna som har drömt om att få göra en konsert i Globen sedan hon var 13 år gammal och såg Destiny's Child uppträda precis just där. Med nytt album i ryggen så är det nu dags för den efterlängtade konserten. Och innan vi pratar om det, så här lät det när hon slog igenom för 5 år sedan. Fem år sedan är det bara, det är helt galet. Känns som att du alltid har varit en del av vår musikarena på något sätt. Ja, oh, vad snällt. Ja, det känns som att det var så här 3 sekunder sedan. Det ja, var jättekonstigt. Eller 20 år sedan. Ja, det är också i och för sig. Man har inget perspektiv. Välkommen hit. Tack så mycket. 5 oktober så är det dags. Mm. Globen. Ja. Hur tänkte du? Tänkte jag nu? Där? Även om det var jag som tänkte så mycket, det var mitt fantastiska team som kom på det där. Det är alltid så här, jag kommer att spela på Dramaten också i början av min karriär. Då kommer jag ihåg att de föreslog det. Så var jag så här, vad menar ni? Finns det någon bar som heter Dramaten som jag ska spela på? Ja. Så allting känns ju alltid orimligt. Men fett kul. Det kommer bli kul, tänker jag. Är du nervös? Nej, jag är bara, det är mycket att göra. Det är annorlunda sorts produktion från allt jag gjort förut. Så det är väl mest att det är mycket. Men det, ja, bara där med texterna ska det vara lugnt. Men det gör du väl? Ja, fast inte alltid. Är det så? Nej. Kan du tappa text ibland? Jag kan tappa text. Jag glömmer väldigt ofta text. Okej, för jag ska berätta. När jag skulle uppträda med Håkan Hellström på Ullevi. Ja. Då kunde jag inte texten alls. Då läste jag från golvet hela låten. Är det sant? Det är som att jag gör så där mot mig själv ibland, tror jag. För att, jag vet inte, lite självsabotage. Men kan det vara så, jag tänker så här, att om det är en väldigt stor spelning, om det är någonting som i hjärtat känns så, nu är det viktigt på något sätt. Alla spelningar är viktiga, men vissa är ju större än andra. Att du där liksom, att det låser sig, att du bara, jag kan inte lära mig den här texten, det är omöjligt. Det kanske var det, jag vet inte. Jag funderar mycket på varför jag gör så där mot mig själv. Jag märker nu att det är ett mönster, alltså, vissa gånger så skiter jag och lär mig texten. Det är så roligt, nu kommer hela ditt management sitta med textskiten. Vad heter det? Teleprompter-grej. Men du har ju haft fantastiska 5 år, får man ju ändå säga. Som har, tänker jag mig, också förändrat ditt liv. Inte bara gett dig möjlighet att uttrycka dig musikaliskt, men också förändrat ditt liv. Jag vet att jag läste någonstans att du ska ha sagt någon gång att när jag slog igenom så sov jag på kompisars soffor. Och idag har jag liksom råd att köpa en egen lägenhet, och att det har varit en stor grej för dig. Verkligen, verkligen. Just det där med boende. Jag flyttade hemifrån när jag var 15 och bodde inneboende i kanske 12 år liksom, på olika sätt och platser och i andra hand. Och flyttat runt hela Stockholm, känns det som. Så att jag för 2 år sedan kunde köpa en lägenhet, det var ju, kändes ju som ett mirakel. Det är det. Det är så svårt ju. Liksom. Så mitt liv har förändrats på många olika sätt. Samtidigt som att det är lite samma också. Och en annan sak som jag nu citerar jag ju andra gånger som du har uttalat det. Men jag läste någonstans också att du säger att du vill inte vara politisk. Eller jag vill inte prata politiskt. För att jag är så här dålig på politiska termer. Jag fattar inte hälften ändå. Typ. Så här, jag har ingen koll på hur det funkar när de sätter ihop riksdagen. Eller jag lärde mig det förra veckan. Så att, jag tycker bara inte att jag är bäst lämpad. Nej, men alltså, så här, jag läste någonstans att du inte vill vara politisk. Och då tänkte jag så här, det kanske är så att man tillskriver dig att du är politisk för att du uttalar dig om saker som för dig inte är politiska utan högst personliga. Exakt så. Precis. Och vilka personliga frågor är det som har gjort att vi andra har uppfattat dig som politisk? Jo, men till exempel att inte se sig själv i samhället någonting och till följd av det känna sig ful och malplacerad liksom hela livet. Så skrev jag en låt om det, och då vill man prata om den utifrån ett politiskt perspektiv. Jag skulle hellre prata om den utifrån ett känslomässigt perspektiv. För att, så här, jag tror att det är så himla många som mig som känner sig fula och konstiga och som att ingen vill ha en, eller som att samhället inte tycker att man får vara med. Så jag skulle hellre vilja prata om de där känslorna som är jobbiga att prata om på riktigt. Typ. Som också ligger till grunden för alla politiska problem vi har. Men den känslan, har du kunnat liksom, när du har fått en plattform där du har fått ett erkännande, där du faktiskt också är förebild och syns för andra, har det kunnat förändra liksom hur du upplever den känslan inombords?
Det är svårt, för den känslan kommer ju från någonting som är så djupt rotat. Alltså en känsla som jag har haft mycket längre än vad jag har varit känd, till exempel. Och jag är också rätt på det klara med numera att, så här, att vara känd eller viktig i ett rum, det kan försvinna imorgon, typ. Men verkligheten som jag lever i är fortfarande rätt mycket den samma. Och det är klart att så här, jag har en starkare självkänsla nu, ändå lite mer utav ett lugn. Jag börjar haja att det handlar om vilken del av jorden jag är på. Det är inte så att jag är ful, liksom. Men allt påminner mig ju fortfarande om det. Mm. Hela tiden. Men det har ju blivit så också, för att du är, jag menar, i ditt personliga så har ju du också berört väldigt många människor. Jag vet när du gjorde ditt sommarprat som handlade liksom om hur kroppen ska se ut, hur en kvinnas kropp ska se ut. Och att du har känt dig stor i förhållande till andra, liksom. Mm. Och det var ju så många som tackade dig efteråt och som hörde av sig. Det måste ju ändå betyda någonting för dig också, att det du inte fick, det kan du ge andra. Verkligen. Och därför jag också tycker om att vara personlig på något sätt, för att jag verkligen märkt att när man öppnar upp sig själv så öppnar man också upp andra, och sen så kan man helt plötsligt kommunicera på ett helt annat sätt som inte är så defensivt, kanske. Så att för mig har det också, såklart också betytt jättemycket att inte känna sig så ensam och att förstå att så här, oj, vi är rätt många som går runt och liksom är lite halvdeppiga över det här, eller rätt mycket deppiga över det. Jag vill inte, när du sa så här, men jag kände mig ful, så vill inte jag vara så här, men du som är så vacker, för det kändes så löjligt i sammanhanget. Men bara så att vi är helt på det klara med att du är en fantastisk artist, människa och en urvacker kvinna i alla sammanhang. Jag tänkte, på tal om personligt, så skulle jag bara vilja visa en kort snutt ur någonting som du gjorde för Musikhjälpen, på tal om Globen och på tal om personligt. Vi har lite bilder på när du gjorde kanske din mest folktomma konsert någonsin. Everywhere I go, every smile I see, I know you are there, smiling back at me, dancing in moonlight. See, I know you are free, 'cause I can see your smile. Ah, det här är ljuvligt, tycker jag. Det här var när du var uppträdde på Globen för Musikhjälpen. Nu den 5 oktober så kommer det vara mycket, mycket mer folk på Globen. Jag önskar dig all lycka, spark i baken, och tack för att du kom hit. Tack för att du fick komma. Tack. Vi är alldeles strax tillbaka.